När den här låten kom som en singel så skrev Expressen såna här krigsrubriker. Thomas Ledins sexvideo. Det var väldigt upprörande. Jag kommer ihåg, vi spelade in en video. Den gjordes i Miami och jag flög dit. Jag spelade inte huvudrollen i den här videon. Den manliga. Men det gjorde en skådespelare och en skådespelerska. De hade aldrig träffats tidigare. Och under dagen så spelades den här videon in. Och men det blev ju lite cooking mellan dem. Det får man ju. Det var uppenbart. Så sen på kvällen när vi skulle gå ut och käka middag tillsammans. Filmvideogänget. Jag och de här två så skådespelarna. Så, de dök inte upp. Jag vet inte vad det beror på. Ja, det är sant. Så jag kan ju känna att jag vet inte om det blir en romans som höll i sig, men det känns ju inte fel att ha varit med på ett hörn och hjälpt till, så att, kan jag tycka. Sången i fråga heter Snart tystnar musiken. Om du tror på det första ögonblicket, om du vågar lita på det, då finns det ingen anledning att gå ensam härifrån. Efter det som hänt mellan oss ikväll, snart tystnar musiken. Vi kan stanna till ibland. Vi kan drunkna i varann. Om sanningen ska fram, jag vill att vi ska älska ibland. Om du vågar lita på vad du känner, om du säkert vet att det är så, då får du inte tveka. Du kan bara inte gå. Efter det som hänt mellan oss ikväll, snart tystnar musiken. Vi kan gå långsamt genom stan. Vi kan stanna till ibland. Vi kan drunkna i varann. Om sanningen ska fram, jag vill att vi ska älska ibland. Det finns tillfällen i livet som aldrig kommer. Yeah. Man känner det på sig. Av någon anledning vet man att det är så. Jag vill att vi ska älska.